Shani blev kontaktad av utomjordingar när hon bara var 5 år. Det var 1966 som en 3 år äldre lekkamrat tog med henne till hennes första möte med dem. Till en UFO-landning vid Hässelby strand. Han hade träffat utomjordingarna förut och nu ville de också träffa Shani. När de står där på stranden så ser de hur en jättestor farkost kommer ner genom molnen och blir hängande över vattnet. Ut ur farkosten stiger en kvinna och en man. Kvinnan går fram till Shani och säger hon heter Tissimo. Den upplevelsen har för alltid etsat sig fast i Shanis minne. Hon har själv ritat den här teckningen över denna första kontakt. Tissimo kom att bli Shanis första utomjordiska lärare och vän och mötet blev början på ett livslångt samarbete med utomjordingar. Under åren som följde tog utomjordingarna med Shani ut i universum och gav henne utomjordisk undervisning och kunskap. Shani har skrivit 3 böcker där de berättar om häpnadsväckande och omvälvande möten med utomjordingar och färder med UFOs till planeter långt bortom vårt eget solsystem. Hennes berättelser slår allt vi hittills hört eller läst om. Här visar hon platsen där hon träffade utomjordingarna för första gången. Jaha, här var det. Här hängde det jättefarkost och den var så stor så vingen på den täckte ju alltså långt inåt. Mot trädna långt inåt där och långt utåt. Men varför såg ingen annan den då? 6-punktssystem. Det ligger ett 6-punktssystem precis här och de hängde alltså över vattnet och den här rampen som kom ner var delvis över stenarna så att den var något snett precis så här. Den var ganska bred naturligtvis men det var i den här riktningen så att säga som rampen var och sista steget eller sista biten av rampen var nog ungefär här. Så det mesta av rampen gick ut även över vattnet delvis va. Jättefarkost var enorm. De här träden kanske inte var fullt så höga. Det är ju ändå ganska många år sedan. Det här var ju 1966 och idag är det 2009. Så att de har ju växt lite men inte ändå så väldigt mycket. Utan det var ju högt upp alltså. Själva farkosten var fruktansvärt stor. Och den hängde alltså in bra bit alltså över trädna här och över mot de här trädna som är där borta. Men blev inte du rädd när du såg så jättestort någonting där uppe? Alltså första tanken var ju då, det var ju väldigt mulet och hade ju varit lättare regn men var väldigt mulet så här. Och jag trodde ju först eftersom den underdelen var rundad så trodde jag var solen som lyste igenom för det var så stort va. Men sen såg jag att det kom närmare och blev lägre. Och jag kommer ihåg, jag höll honom i handen och jag tyckte väl det var väldigt konstigt. Jag förstod ju liksom inte riktigt vad är det där va? Vad är det här för någonting som kommer ner? Det är klart du var 5 år. Men samtidigt så alltså jag tyckte inte, det var ju vackert va. Det var jättevackert. Jag menar man ser ju inte såna här saker varenda dag precis. Även som barn utan jag var nog mest fascinerad. Det var en fantastiskt vacker upplevelse. Molnerna liksom gled åt sidan och den här kom ner mer och mer och så den där vingen då hela och så öppnade det sig och kom ut och eftersom han var lugn så reagerade inte jag med rädsla. Hade han varit rädd då hade jag nog skrikit och sprungit. Du hade en med dig? Ja, Kjellanders hette han. Och alltså upplevelsen var ju gemensam och när man har en gemensam upplevelse med en person som är helt lugn. Men det levde inte ihop utan han ibland men väldigt sällan. För det var ju mera så att han lekte med min bror och han lekte med mig lite grann men sen var det ju så att
när den här upplevelsen var färdig kan det hända att han fortsatte med sina upplevelser separat på sitt håll. Men då hade jag Tissimo som jag mötte här. Och då blev fortsättningen att jag följde med henne. Hon och jag satte upp tider när vi skulle träffas. Allting gick efter den biten. Och han försvann ur. Det var aldrig ett enda samtal. En enda hint om att vi hade varit här och vi hade haft den här upplevelsen. Vi pratade inte om det överhuvudtaget. Det fanns ingenting. Om vi någon gång lekte mera, det kommer inte jag ihåg för jag minns inte riktigt. Men om vi gjorde det så pratade vi aldrig om det här i alla fall. Inte vad jag kan komma ihåg så gjorde vi inte det. Och han växte väl upp och hade sitt liv och jag växte upp och fick mitt liv. Men jag tror inte att hans... På något sätt har jag en känsla av att hans fortsatta saker inte... Det blev nog inte så mycket mera upplevelser som han hade eller sådär. Jag såg aldrig honom ute i universum, det gjorde jag aldrig. Men här, med den här strålande vackra vyn som sagt var, så stod vi först då innan de kom och tittade ut så att säga. Och sen så kom de ju då. Det var ju som nu, lika vackert så att säga. Och ja, det var en så fantastisk upplevelse att stå här och vara med om det här så att säga. Nästan som man kommer ihåg vissa av träden här. På något sätt så kommer jag ihåg det där trädet. Och jag tror att det hade en gren till som hängde ner lite. Eller kanske till och med 2 grenar. Men man kommer ihåg träden liksom. Det var lite mer buskar vi gömde oss bakom och under här. Och som gick lite mera inåt så att säga. Och det var lite grann sådär. Men alltså det ser... De har klottrat och förstört. Och bänkarna är gamla och nerslitna. Men det ser nästan exakt likadant ut. Det brukade finnas bord om jag inte minns fel också här. Men alltså det ser ut precis. Det är nästan som när man står här idag så är det nästan som man tänker sig att okej, när kommer de? När är det? När bryter det igenom allting liksom genom atmosfären och när kommer de igenom liksom? Det är nästan som man kan känna känslan av att ja, vänta 1 minut till liksom. Det var häftigt. Ja, jag tycker det vore jättehäftigt. Men alltså, det är ju så här att det finns ju väldigt mycket hus uppåt. Nu är det väldigt mycket buskar och sånt där. Men det finns hus åt olika håll. Uppåt i slänten och bortåt andra hållet. Men eftersom det här är ett 6-punktssystem så syns inte det. Om man är och om man kommer in här. Och den där farkosten var ingen liten farkost. Det var en stor alltså. Jag kan inte idag uppskatta hur stor den var. Men det var väldigt många metrar i vingspannet så att säga på den. Betydligt större än vad man brukar landa med. Så att de behövde ju inte landa. De visste ju också det att de inte skulle landa. Jag gick tillbaka hit några gånger och gick ombord. Precis här. Men det var inte många gånger jag gjorde det. Vad jag kan komma ihåg. För det var för långt att gå. Det var lättare att vara i närheten av var man bodde. För att jag skulle ju hem sen till lunch, middag. Man gick efter skolan, man gick sådär. Och då var det här lite för långt att gå. Men jag vet att jag gick några gånger hit för att just... Ja, jag tyckte om att vara i den energin så att säga som var just här. Och gå ombord här. Och då kunde de ju komma med lite större farkoster. Men jag har en känsla av att det här 6-punktssystemet inte öppnar upp så ofta som andra system gör. Och då blir det ju det att det blir ologiskt att använda ett sånt system. Så att det bästa är att använda ett system som öppnar ofta och hellre plocka upp folk, lyfta upp folk som de gör då. Men därför undrar mig det här. Jag menar, varför kom de långt utifrån? Och så plockar de upp barn eller träffar barn. Jag menar, du var 5 år och han var 8 den här killen. Alltså det är ju så här att utomjordingarna tar ju kontakt med unga människor, till och med yngre än vad jag var.
Det finns ju människor som har suttit på en filt, alltså som kanske är 1,5, 2 år och mamma går in och hämtar lite saft eller någonting, va? Och så kommer de och går fram och stryker dem över huvudet, en utomjording som har landat någon annanstans då naturligtvis. Och liksom tar kontakt på något vis. Det finns sådana som är 100 år gamla som får kontakt, va? Hela spannet, rika, fattiga, vem som helst, överallt, alla länder, är inget speciellt egentligen. Men det är ju så att det är speciellt ändå, för de vill ju alltså ta kontakt för att man ska föra ut ett budskap någonstans. Och det här budskapet jag vill föra ut är ju att vi lever mer än bara här och nu. Vi har parallella liv, vilket innebär ett liv till, att man lever någon annanstans. Precis, när man sover, när man sover här så är man där och lever. När man är här och lever så sover man där. Men vi är ju även mer än det. Vi är multidimensionella väsen, vilket betyder att vi har mer liv än bara en till värld. Utan vi lever som änglar, vi lever som alla möjliga saker. Och den kraften av ängeln kan man ta ner här på jorden. Man kan använda sina vingar. För har man vingar någon annanstans så kan man använda dem här. Man kan heala, man kan göra saker med dem. Men det är också så att genom att vara ett multidimensionellt väsen så har man kopplingen till universum och till energin och kraften av allting. Och det är där inom oss som den finns. Vi bär på den varenda dag. Vi gör ingenting med den. Vi har somnat in liksom. Men kan vi väcka det här så får vi ett rikare liv. Kanske att vi inte minns allting, men vi blir starkare inombords. Vi kan nå högre, vi kan meditera, vi kan känna lycka, vi kan känna glädje, kärlek på ett annat sätt än vad vi kan göra nu och här. Jag tycker att det är viktigt att man förstår att det är så mycket mer som vi är än bara en klump av kött som går omkring och sen faller ihop och dör en dag. Alla människor är alltså... Allihopa. Vi är representerade på något sätt. Inte alla har fysiska kroppar i alla världar. Inte att förglömma. För att det är inte så som det fungerar, utan i en del världar så har man ett namn. Men man har en representation, en energi och håller en post i den världen, även om man inte är fysisk. Och vissa världar är man absolut inte fysiskt i vilket fall som helst. Men man kanske inte har en form som en kropp ens en gång. Men alla är representerade i alla världar, för man måste vara det. För att vi är så mycket mer. Vi är inte ett väsen som heter någonting som står här på jorden just nu. Vi är alla många mer väsen inne i varandra. Som de här dockorna, de här ryska dockorna som sitter i varandra i flera stycken etapper. På det viset så är vi uppbyggda av flera olika lager av energi. Oftast så är man inte så medveten och kan inte vara så medveten om det absolut högsta av vad man är. För det är inte riktigt meningen. Inte ens när man är i en högre värld som ängel eller så förstår man sig på helt och hållet det högsta man är. Men man ska åtminstone förstå sig på så mycket att man kan känna någonting av den känslan. Och det är det som jag tycker är viktigt, att man genom att ta in, förstå, inse. Det handlar inte bara om ufon och det handlar inte bara om änglar. Det handlar inte bara om ljusväsen och gudomliga krafter. Det handlar om så mycket mer. Alltså själva bilden av det här är, vi har inom oss alla, varenda en, allt det här. Och möter vi en utomjording så säger vi hej på dig utomjordingen. Så lever de i en värld som våran värld någonstans. Kanske inte på jorden, men i en värld så här som är lite, vad ska jag säga, lägre form av värld. Och de kanske heter Kalle Svensson. Fast just nu då när de är i sin utomjordiska kropp så är de någon fantastisk avancerad person. Men de är ändå den här lilla Kalle Svensson också. För drygt 20 år sedan skulle Jeanne hålla sitt första föredrag om sina UFO-kontakter.
för speciellt inbjudna personer och vi var inbjudna. Hon var på den tiden helt okänd och ville vara anonym. Vi var just klara med vår videodokumentär TV-kontakt med andra sidan. Med privatforskare runt jorden som har kontakt med döda över teknisk utrustning. Till exempel bandspelare, radio, tv. Detta öppnar handgripligen vägen för att se på universum med nya ögon. Vi gav ett exemplar av vår videodokumentär till Shani och efter några dagar ringde hon och ville träffa oss. Hon sa att hon visat vår video för sina utomjordiska vänner och det bad oss via henne att vi skulle göra en video om UFO också. Vi tackade först nej om vi inte fick något bevis på UFO:nas existens, till exempel att få filma eller åka med ett UFO. Detta kunde vi inte få, men något slags bevis ville vi ha om vi skulle göra en UFO-video. Efter lite diskussioner och förhandlingar mellan oss, Shani och utomjordingarna under några veckor föreslog utomjordingarna till slut via Shani att vi skulle få veta hur det färdas i universum fortare än ljuset. Hur säger då utomjordingarna hur de tar sig hit med sina farkoster? Vi fick veta av utomjordingarna via Shani att det färdas i tidlösa tunnlar. Istället för att åka hela den långa sträckan mellan planeterna så flyger UFO:na nästan tidlöst genom tunnlar som genomkorsar hela universum. En form av maskhål i rumsväven. Och landar på sexpunktssystem, en form av Stargates-portaler på den planet som man vill resa till eller från. Dessa tunnlar och platser skulle kunna förklara många av de olösta gåtor och frågetecken som finns omkring såväl UFO som andra oförklarade fenomen som förföljt oss genom åren. Det skulle kunna till exempel förklara hur UFOs, ljusklot, ljussken, andeväsen, naturväsen som vittra och knytt med mera kan dyka upp och försvinna i tomma intet. Det är naturligt att på något sätt markera en sån plats där man upplevt något undligt eller religiöst. Vi ser spår av sådana här platser genom årtusenden. Det gamla har rest stenar på dessa speciella platser som betraktades som heliga platser och kultplatser. Kyrkan har senare byggt över dessa gamla platser. Många skulle kanske avfärda detta med sexpunktssystem och icke-tidstunnlar som rena fantasier, men vi bestämde oss för att ta uppgifterna på allvar och försöka testa och verifiera om sådana platser verkligen finns. Så vi tackade ja. Vi accepterade utomjordingarnas erbjudande att få veta hur det färdas och så började vi privatforskningen och arbetet med videodokumentären Närkontakt med UFO, sexpunktssystem och icke-tidstunnlar, öppningar till andra världar och dimensioner. Det är dessa platser, sexpunktssystemen, som vi kallar magiska platser eller Stargates-portaler. Shani, som introducerade oss för sina utomjordiska vänner och de magiska platserna. Och det är numera en känd svensk UFO-kontaktperson, healer och huvudlärare inom universell vidtidshealing med ett brett nätverk och håller många olika kurser i många länder. Men då, för 20 år sedan, var han helt okänd och ville vara anonym. Av de kontaktpersoner vi känner till verkar det som Shani är den enda som har grepp om hela bilden genom sina utomjordiska vänner.